den här uppgiften så ska jag bestämma arean av området A. Här förutsätter jag inte att man gjort A eller B-uppgiften så jag visar från början här. Area för A är lika med arean för hela den här ytan. För den här arean A det är ju ovanför den här linjen men under det här strecket. Här. Så arean för hela och så drar jag bort arean för B. Då får jag arean för A. Så hela ytan här den är 2 gånger 6. Så 2 gånger 6. Sen drar jag bort integralen från 0 till 2 av X i kvadrat plus 2 DX. Sådär. Och det här kan man ju då skriva direkt eller så kan man skriva om 2 gånger 6 som 12. Men jag tror jag låter det där stå kvar. Och Sen ska jag visa hur jag löser det här med GeoGebra. Så Då startar jag programmet. Sådär. Och så där. Och sen så i inmatningsfältet här så skriver jag 2 multiplicerat med 6 minus. Och så sen vill jag ha en integral i en T. Då dyker integralen upp så där. Så sätter jag in funktionen X upphöjt till 2. Pil höger för att komma ner. Adderat med 2 Och så går jag på andra sidan kommatecknet. 0 på andra sidan. 2 för den övre gränsen. Och så trycker jag enter här. Och då får jag integralen till 5,33. Så det här är ungefär lika med 5,33. Sen måste vi ha en enhet här eftersom det här är en area. Så får jag skriva AE här för areaenheter. Så svar. Arean. För A. Område. A är cirka 5,33 areaenheter. So that.